Du tjänar jävligt mycket pengar, det vet jag. Nej, papperull, jag tjänar inga pengar alltså. Inte vad jag vet i alla fall, inte på svensk mack. Man önskar ju att man tjänar pengar. Det är det som är lite tråkigt att man inte gör det. Jag önskar verkligen att, det var, att man hade ett lite bättre. Slå oss till ro här. För vi måste prata om en sån jävla fin grej här nu. På det här kasinot, Goldenbet, sätter ni in 20 euro så kommer ni få 100 free spins på Big Bass Bonanza, omsättningsfria. Använd koden Krippa. Ni kan surfa in på playkrippa.com. Det är omsättning, det är någon stickerbonus. Så det här är bland det bästa du kan ha. Och idag kan vi liksom spela som vi brukar göra. Njuta av gamla Pragmatic-slottar. Och bara njuta, blir det förkrökt tillsammans då? Ja, för fan, det blir det. Klart så fan, vi kan förpilla lite. Inga problem, gubben. Det där, ja, ny sida. Vi är tillbaka på gamla go-adressen. Någon jävel. Var sätter man in Krippa? Ja, men på sidan. Nu måste jag lägga ett konto på Goldenbet. Och sen så sätter man in 20 euro och använder promocode. Ni kan gå upp här uppe. På här ser ni. Och sen promocode. Där skriver ni in koden Krippa. Så får ni 100 free spins på Big Bands Bonanza. Omsättningsfria. Vinner ni 10 000 kan ni plocka ut 10 000 direkt. Plus bonusen som ni får när ni signar upp via playkrippa.com. Min egen hemsida. Den står pinnad där uppe. Då är det någon sticky bonus. Så vinner ni på er egen insättning kan ni ta ut pengarna direkt utan att omsätta dem. Skitbra. Hur lätt som helst. Ja, jag såg det att Luggen vann stort igår. Fan vad kul för den. Nej, du behöver inte ha VPN att köra. Det är bara att tuta på som vanligt. Kan man få sig en liten krabba här nu då. Om Luggen ska med till Kroatien. Du, jag pratade med honom förut. Det är upp till honom. Jag har ju styrt upp en ordentlig jävla fest här nu. Krippa är koden. Mitt namn. Krippa. Kör Magic Piggy. Ja, vi kan prova den sen. Jag tänkte att vi skulle kunna landa en liten snabb bonus på när Big Bass Bonanza. Se vad som kan hända. Uppenbarligen så verkar den hålla sig jävligt långt ifrån. Men det är en annan femma. Vilka åker du hit med då? Det får du se när vi är nere. Jag ska inte säga för mycket, men det kommer vara riktigt bra. Men vi kommer inte gå på fredag. Det kommer vi inte göra. Vi kommer gå på lördag och söndag. Så det kommer vara sju. Det är då alla DJ som jag vill se. Alltså söndag, Erik Pryds. Vet du hur länge jag har väntat på att se honom? Vinny Vichima. Fy fan vad bra. Vi kan hocka upp. Idag ska vi kasta tillbaka lite goa jävla slotts. Alltså villan som vi har bokat. Alltså fy fan. Nej, den är helt brutales. 600 kvadratmeter. Vi är tillbaka. Så det kommer komma goa jävla videos där nere från mig. Jag kommer också streama där nere. Så man ska ta med sig stream. Jag ska ju vara borta ett tag. Så ta med sig hela jävla streamstationen så man kan sköta jobbet med. Ja, men förklart på lördag blir det. För att jag har Chloe så att jag har den imorgon också. Och sen åker jag på lördag. Kom igen nu, för fan. Kan man få sig en liten god padda här nu? Nej, det gick inte. På vilket sätt kan man... Som på alla andra sätt på kasinos. Kan ta ut ditt bankkort. Kan ta ut via banköverföring. Det är bara att gasa på. Det kan hjälpa dig. Ja, det kan jag säga så här. Jag ska inte sitta och streama när jag dricker. Det kan du glömma. Då har ingenting kvar sen. Mitt jävla liv. Ja, men Luggen är ju ute på åker någon jävla båt i Danmark. Jag ringde till en förut, men han svarade inte som vanligt. Men han svarade ju så fort man skriver till en. Men han skulle kolla på läget, får jag hoppas det. Vilken kod är det? Krippa är koden. Tjo, men tjena på det, Dio. Det är riktigt jävla bra. Hur är det själv, gubben? Nu då, kom igen nu. För fan, ge mig fisk. Han kan inte vara borta så här jävla mycket. Det måste ju finnas någon jävel som vill fiska in honom. Nej, det är sanslöst alltså. Jo, nej, jag börjar inte bli gammal. Jag kan säga så här, jag är så jävla vass och enkel. Jag kan bara sparka upp folket igen. God jävla analys kan jag säga. Snart måste vi höja upp bettet lite. Alltså saken är så här, meningen med livet är väl att man ska bli gammal så man hinner uppleva allt roligt och inte sitta hemma och dega. Det kan du glömma. Ja, vi kan prova lite Magic Piggy sen. Men Sala behöver ju ta sig och fundera om han verkligen ska ta sig ner. Vad sa du? Varför ska jag ta vad? Nej, jag ska inte ta någon geting och öppna fönstret. Det här är ju öppet, det är därför jag kommer in. Ja, då får vi stänga fönstret så getingen kan flyga ut då. Nej. Jävla god glass. Hur många nockor jag snittar om dagen? Jag menar 2-3 eller något. 4 kanske. Meningen med livet är analys. Allvarligt talat, vad fan är bonusen? Vi höjer upp lite. Han får börja köpa. Jag har allt. Många som ska till Kroatien, va? Kommer bli riktigt jävla fett. Taggen, var ska ni bo någonstans? Man kan använda... Man skriver in, alltså, ni har satt in pengar. Går in här uppe. På promocode. Här, promocode. Sen skriver in koden Krippa. Han skriver till support direkt. De kommer. Om alla mina cash är lagliga. Ja, för fan. Huset kostar 8000 per natt och hyra. Inga problem. Har du läst din FB-tråd? Ja, jag har gjort det några gånger. Riktigt kul. Nästa sunkig isglass.
Nej, vi måste byta spel. Oh, nu ja, nu börjar det hända lite grejer. Tänk om vi får den här fiskar där. Bra, två kugor. Nu börjar det hända lite grejer. Det är ingen rolig upplevelse att hänga kvar i Trosa och hänga då. Nej, nu kom jag på att jag sa hans namn, men nu får jag två stycken videos gjorde de med. Den är inte rolig. Ja, 8000 per natt, ja. Huset är gigantiskt, men tjenare på det, Kåsson. Hoppas det är bra. Du behöver stoppa in 20 euro. 20 euro så är det någon stickerbonus med min kod. Men gå in på playkrippa.com, signa där igenom och sen skriv in krippa i promokoden. Så får du 100 freespins omsättningsfria med. Sen är det någon stickerbonus också. Det vill säga, sätter du in 20 euro, vinner 5000, kan du plocka ut pengarna direkt. Alltså det jag säger är, krippa eller kräfta kommer komma. Alltså jag levererar så jävla bra grejer till oss alla. Analys! Tjena på det, Linnea. Välkommen in på streamen. Så nu måste man iväg och köpa någon ny webcam här, för jag pallar inte dra med mig hela streamingstationen ner till Kroatien. Det pallar jag fan inte. Nej mannen, jag är 35. Tänkte att jag kan göra sånt här roligt och fortfarande vara 35. Balantet ska växa, det kan jag säga direkt. Nej, Book of Shadows först. Luggen vann på den där. Ja, men du måste... Hur många blir... Oj, många. Det är därför jag får så mycket kasinos hela tiden. Så vi köper den här jäveln. Den här kan vi höja upp lite, man kan säga direkt. Den här ska absolut inte vara så här låg. Vi börjar med en liten småtting på en 3 euro och sånt kanske. Ja, här. Klodum och skriva. Okej. Jag ska kolla på den. Vad ska den här för? Luggen vann stå på den här. Flashback är en riktigt bra källa. Någon måste lite om man bort i 100. Så får man ett pissigt jävla ge. Tjena på dig, gabbe. Vi behöver fulla in på den här nu. Jakob, du går in här. På, här uppe ser du det på musen. Promocode. Så skriver du krippa. På, vad heter koden? Just det, fan, väck. Det är inte underligt att det går dåligt. Jag tänkte väl det var inte underligt att vinsterna började skitta iväg. Nu står det still där, för fan, annars kommer jag skicka grannen på det. Nej, nu då, vi behöver en retrigger, allvarligt talat, det är ju riktigt dött annars. Alltså så här, man kan inte döma i början. Nu då, nu, nej, 75 men. Det här är inte bra alls alltså. Men som sagt, vi kan inte hålla på och skjuta för att det går lite dåligt i början. Vi behöver hitta ett spel som kommer ge. Ska vi prova en Hacksaw-slott då? Det var ju länge sedan vi spelade om det. Så vi får väl försöka offra oss. Här har vi riktigt många goa jävla slottar. Asgardian Stone. Kan man få en röding? Eller tänk om man skulle dela ut en röding till alla. Då hade alla blivit riktigt jävla glada. Vi har ju den här Lebanditen. Den är jävligt fin annars. Sweet Bonanza kommer smälla då. Ja, jag önskar att ni gjorde den. Nu är vi tillbaka på de här gamla vanliga grejerna. Där vi kommer. Frank's Farm har ju faktiskt gett ett par gånger. Den har ju faktiskt gett oss jävligt mycket. Vi har Double Rainbow också gett mycket. Extravaganza. King Carrot. Men om jag får välja själv. Om jag säger Pug-Life ikon. Men jag känner att vi måste prova en Lebandit. Det var ju ett tag sedan. Och man vet ju inte om den, kommer ge igen. Ja, men var Magic Piggy här? Vart var piggen då? Jag ser ju inte piggen. Det är så jävla mycket att kolla emellan. Där är han ju. Han gömmer sig här. You wanna man. Glömde jag cashen nu igen. Men har du gått igenom playkrippa.com? Nej, jag är inte öppen för någonting i vårat förhållande. Det är stängt då. Det är jag och Nia i vårat förhållande. Ingenting annat. Och den här, nu är vi tillbaka på den här jävla grisen som måste ge mig. Vi får testa en epic pig bonus då. Den här måste ge nog. Funkar inte bonusen? Inte ens där klarar de av. Den ska, vänta. Tryck på din länk och sen skriv in koden på promo, men det gick inte. Vänta. Chilla, jag ska kolla. It's by not being... Jag kollar åt er nu. Ja, men ni sätter in pengar. Ni dunkar in... Ja, jag ska fixa den. Jag ska fixa den slotten. Ni dunkar in pengar. Och sen med prova på bonuskod istället. Krippa istället för bonuskoden. Nej, jag har inte raderat en enda kommentar på YouTube. Jag sitter inte ens på kommentarerna. Däremot så har YouTube, vad heter det? Börjat med ett sånt här jävla system. Så skriver man för hårda kommentarer så sållas allting bort. Jag har inte varit inne och jag har inte svarat på en enda kommentar idag. En till kanske. Jag ska inte gå i det någonstans. Du, den här kanske smäller på ordentligt nu. Det har varit 62 i alla fall. Ja, du sätter in först. Du går in genom playkrippa.com, sätter in 20 och sen prova på bonuskod så ska det funka med krippa.
Annars alla ni som har satt in kommer få free space nu då. Men vad fan får vi inte massa jävla gånger för? Men har du provat på bonusen? Har du provat både på bonus och pro? Så här kommer det kommer ju komma till den här sidan. Prova att skriva in klippa på någon av dem. Nej, jag var ju riktigt jävla risig alltså. Den där jävla grisen låter ju hela tiden för mig. Ja, det måste ju prova. Det kan ju vara bra. Man får 100 freespins på Big Bass Bonanza. Utan omsättningskrav. Den här måste ju börja leverera. Annars har vi riktigt stora problem kan jag säga. Då kommer vi få gå i det. Ja, det gör jag. Men jag kommer spela för ett till. Så det är gott. Det här är ju skitmycket bra providers. Det var exakt det jag önskade mig. Det ska ju vara providers som vi alla vill spela. Men som sagt, det måste ju leverera lite också. Kommer ju bara massa... Nu då? Kan vi få lite goa grisar nu då? Det är ju för fan bara massa jävla gånger. Så allvarligt talat. Kåsson, nu får du ta tag i snacket här. Det här är inte bra alls. Någon jävla ordning får det vara. Gånger två. Ja, han kastar ut ett par kronor här. Ja, vi provar middags efter dem. Går du i det får du 300... Jag kan säga att de där 300 frisbees täcker inte en vardag för mig. Så det blir tyvärr inget. Men alla ni som har satt in genom playknippa.com kommer få dem oavsett. Det är jag som styr det här. Vad har ni gjort för kul idag? Oj, vad har vi gjort? Vi har varit och handlat lite, planerat lite har vi gjort. Vi har gjort ganska mycket faktiskt. Man får 100 freespins på... Fan vad många frågor nu. Jag måste ta upp här. Jag har mitt lilla anteckningsblock här. Lugna er nu. Fan, jag är för gammal för det här egentligen. Tjena. Ska vi se här. Big Bass Bonanza. Vi ska inte köra någon mer av de här slottarna nu. För vi behöver något som levererar. Annars är ju min plånbok tom här snart. Vi ska spinna lite ska vi göra. Vi behöver en spinslott behöver vi göra. Eye of Panda. Midas vill han spela just det. Han har ju löst in den. Midas måste vi köra först här. Midas. Golden Touch. Vilken var han ville ha? Golden Touch 2 va? Midas Golden Touch 2. Då fixar vi den. Ja men koden ska funka. Det är inte så klart till fan vi går igenom om det funkar innan gubben. Godkänner den då? Ja, det kan vara bra om det här blir godkänt. You got him be stone. Funkar det här spelet nu? Pia är riktigt jävla förbannad. Men ni går in här på promokoden. Och sen här på promo här. Eller här. Prova dem. Annars så skriver ni till, annars så skriver ni till chatten direkt så kommer de lägga till den. Ja men Book of Poseidon, jag vet inte om de har den här. Funkar, ja det ser du. Så här, funkar, lägg in 20 euro, ja ser du. Inte bonus, ja Jakob säger att det funkar gubba. För fan, lyssna på Jakob nu. Nej man måste inte ha VPN. Hand of Midas verkar inte funka just nu. Det verkar, det går inte att öppna den slotten. Fan jag får använda, jag får sitta här som chat support nu istället. Vi kan så vi dra på en liten läskig. Highspinna lite på den här kanske. Vi kör på en dubbelbett hemma. Ja, Minken. Just Hand of Midas. Jag vet inte varför inte den startar för. Kan du välja en annan så länge? Det är bra. Fan, vad fin du är, Kåsson. Hur går det med strumporna? Funkar ut på balkongen? Ja, det funkar skitbra. Ta Beahead istället, Kåsson. Fan, är det för jävla slott? Ja, jag, inte imorgon. Men jag kommer i helgen, gör jag. Jag kommer till Kroatien, ni behöver inte vara oroliga. Det kommer vara en jävla bra. Ja, det är typ så. Ja, du krippar. Välkommen till Telia Support här. Ja, jag såg Luggens dingding i år. Riktigt kul att han vann. Ja, det rör. Vi slog ju upp på en ordentlig jävla dingding för någon dag, för två dagar sedan också. 170k tror jag vi drar hem, va? Nu är jag lite skumbananer och skit. Bara handla mat. Jag tänkte köra en stund. Vi får se hur länge balantet håller. Bra, jag kommer gå runt. Ja, men för fan, jag kan säga du är inte den enda i den där publiken som glider runt med Sverigeflagga, det kan jag säga. Jävlar vad mycket... Krippa i koden med stora bokstäver då. Det var Jakob skrev ju exakt hur det var. You gonna miss you, do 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 miss you. Vi måste jobba upp lite...
Ja, Melker, då problemet är nog hos dig i så fall. Sätta in pengar tror jag går. Vad heter han? Heter Lugo 25. You can ambiz, you know what I'm. Ja, det var ingen som... De vill inte... Uff, nästan. De vill inte släppa på den här slotten precis. Är det många som ska på Ultra helgen som kollar? Är det era första festival som gäller? Det står nog för säkert. Ja, då får de nog kolla ditt spamfilter. Nej, vi ska spinna lite. Här köper vi. Vi bygger upp lite balante först. Erik Pryds utan tvekan. Fy fan, där snackar vi DJ och högkaliber. Sen Vinny Vici är alltid en fröjd för örat också. Alltså. Tjena på dig, Fredriksson. Ja, jag och Fredriksson, så här är det. Vi delar ju stad, men vi delar absolut inga utgångar. Eller Linköping är det helt omöjligt att gå ut. Snor, du, jag har lagt 50 000 på ett jävla boende i Kroatien nu. Här måste vi snåla på ett ordentligt. Vi måste dra in. Jag tror också att det är för många som använder koden. Ja, men jag ser Erik Pryds i Stockholm är nog inte riktigt samma grej som att se någon på Mainstage på Ultra. Ja, ingen efterkaka och skrippa, men förkraka kan vi köra. Ja, nu. Vi åker nu. Kanske fas 4. Ja, vi ska till Ultra. Ja, vi köper väl en liten nu och se om vi kan komma in i det jävla klientelet. Men vi drar ingen super. Vi måste ju bygga upp balante som Kåsson. Han har försökt lära mig hur man spelar nu. Så att inte lera bort allt direkt. Jakob, den aktiverar direkt du sätter in. Du spelar ju först för dina 200. Vinner du då kan du plocka ut allt. Vi spelar Byhead efter då. Ja, men jag fick, vad heter det, Loka 19 fick tag på ett sånt jävla fint boende alltså. Var tvungen att slå till direkt. Nej, det är ingen som vågar komma hit. Jag har fan erbjudit att de ska dyka upp här, men det kommer ju aldrig någon. Det hade fan varit lite småkul om någon kämpar förbi någon gång. Fy fan vad dåligt de här slottarna betalar alltså. Det är fan helt sinnessjukt. Nu då, mer banan. Ja, banan, fruktstånd, superbanan, liten banan, glad banan. Ja då. Nej, han vill inte jobba uppe med. Ja, där bör du inte vara orolig för att det inte finns under ultraveckan i Kroatien. Enklare. Ska vi spinna lite där bandit? Det var någon som skrev exakt hur du skulle göra här. Använd stora bokstäver. Ja, B-H-E-D. Det fanns det alltså här då. B-E-H-E-D. Gamestop. Det går inte att söka på den här ju. Måste man gå in? Vad är det för provider, Kåsson? John Hunter, den spelar väl. Men de har ju Immortal Romans, tror jag. Den är riktigt jävla kul. Vad jävla konstiga jävla frågor alla har. Så här är det. Jag ska gå på festival och lyssna på musik. Ingenting annat. Och det ska bli riktigt jävla gött. Suggarush 1000. Vi måste bygga upp balansen. Nu måste vi ha ett spinslott. För vi måste komma upp lite i balanta här nu. Nu kan vi inte sitta och köpa, för då är vi nere på noll här snart. Har du också julgranen kvar? Ja, för fan. Plantan är kvar där. Maxima, lebandit, spinna. Okej, vi provar en lebandit då. Vilken fan var det då? Det är... Hexo. Lebanditos. Där var han. Lebanditos. Book of Dead är ganska skön faktiskt. Alltså, saken är så här, många hatar Book of Dead. Jag gillar Book of Dead när den, alltså, saken är när det slår till. Så då kan det ju slå till som fan. Då kan du ju simma omkring med någon jävla snorkel på 12 meters djup. Hur länge funkar koden? Du, det har jag faktiskt inte susning om. Men jag vet inte, alltså det kommer komma nya grejer hela tiden. Ja, vi bor riktigt fint. Vad sa du? Gå in på bonus längst till vänster. Den här då. Okej. Och spinnar vi på den här då. Hoppas vi på en liten skön dingish. Jag fick en skön jävla... Alltså, jag älskar när regnbågen kommer när han dyker upp och är glad. När han verkligen levererar till oss. Nu så. Bra, nu bygger vi upp lite ballish här. Ja, du måste sätta in pengar först och sen använda koden givetvis. Bra, det här, bra val. Nu spinner vi på här. Tyson kommer in, Tyson kommer in. Tjena på dig, Adam. Hoppas det är bra, gubben. Kul att se det. Fan, det kliar under armen, man. Det har ju varit världens jävla regnoväder här idag, man.
varit riktigt jävla regnigt idag. Helt värdelöst väder har det varit. Så man kom hem. Ja, jag hoppas ju verkligen dingdingen kommer. Har du Prime... har du Prime och frysta hallon? Jag har en jävla massa frysta hallon i frysen. Kan du ihåg när de sa att om man åt frysta hallon så blev man magsjuk? Den har man inte gått på det. Tjenare på dig, King Mom. Välkommen in. Jocke och gänget är väl utomlands? Nej, Jocke är hemma. De var några dagar i Rom. Ja, drog in en skön jävla frisbee. Den här jäveln, nu kan den betala då. Nu får vi se vad den här masken kan leverera. Nu jävlar ska det smälla. Vi kan ju hoppas att det smäller på i alla fall. Så försvinner den där jävla regnbågen. De brukar ju vara så... Ja, tvättbjörnsjävel. De brukar ju vara så jävla pigga de här regnbågsgrabbarna annars. Nej! Nej! Nej, det är inte sant alltså. Nej. Åh, nu vet du. Nu kom det fram. Ja, bra bonus, Kåsson. Kåsson, bra bonus. Allvarligt talat, fy fan. Ja, vi drar på en autospin på den här. Ja, så ska han klias i arslet med kofoten. Det hjälper ju inte speciellt bra, kan jag säga. Fy fan, ibland vill jag bara lägga mig under en sten och kika, alltså. Ja, det är helt sjukt. Tvättbjörns fan så åt, men det blir inga pengar för dig. Spara dem till helgen. Tjena på dig, Lindvall. Jo, för fan, det är bra. Hur är det själv? Tänk då se den där jäveln när man har tagit ett par spjut och sitter och redigerar någon video ute på terrassen någonstans. Så kommer han och bara, kofoten och börjar röra. Då säger man så här, du kan sticka då. Det här är en elektrisk dörr, gubben. Nu bra, kom igen nu. Lampa frisbees nu. Nej, gud, se fan på. Tjena på dig, Maria, och välkommen in. Berätta bästa ultraspelningen du varit på. Förra året i Kroatien när Axwell spelade. Fy fan, vilket jävla bra sätt det var alltså. Det var full rulle som start alltså. You can be better than a nunnina. Nej. Ingen bonus, kommer in och ramlar in då. Ja, man vill ju... Och nu ja, vi är inne på bonusen igen. Det är det här jag säger. Fan också. Kofo Tommy, han är så jävla glad på mig. Saken är så, jag spelar kasino och jag tänker inte så mycket på partner alltså. Alltså även alltså... Man tjänar, klart att du tjänar lite på subsen, men de pengarna räknar aldrig jag med. De går direkt till spar bara. De får ligga och pyra. Kom igen nu, ge mig något fint. Men vad är det för jävla gånger? Gånger fem? Träffat några mangas på sistone? Nej, det är tyvärr inget. Det är inte mycket mangas här. Är det inköpen nu? Du måste jaga fem skatter på denna. Jo, men det är inte så jävla lätt att jaga dem. De får väl dyka upp där sen att de ska fram. Gör de inte det nu, då jävlar. Nej, men riktigt, det ska bli riktigt kul att komma ner till... Nej, de kommer inte åt. Inte spänn kommer de åt. Det ska bli så jävla gött att komma ner till Kroatien och rasta festsuget nu då. För fan, gångra upp skiten. Gångar 25-man. Skiter i tvåan. De önskar att de gick till fogden. 8000 per natt på en villa i Kroatien. Det är inte populärt. Tur att det inte... Ja, det är på. Nu då, nu. Har vi någon skön dinges här nu? Vi har en god dinges nu, va? Ja, men fyll på den där jävla skattkistan. Fyll på den. Vet. Ja, inte så jävla bra, men... Bättre än inget. Kom igen, fyll på skattkistan. Fyll på kistan. Var fan är multin? Varför är det helt vit runt läpparna? Jag har käkat keso. Ge mig mer spinsgubba. Två stycken. Kom igen, dra in dem. Kom igen. Dra in dem. Dra in dem. Så kommer de med någon jävla fiskekamera med. Men det är lugnt. Vi har lite balanter tillbaka. Vi spinner vidare på den här. Mycket bra val du som valde. Luggen inte hemma. Han åker båt. Nu då, kom fan. Jag har sagt till... Jag sa till luggen så här. Nu skärper du till det. Du kan fan inte sitta och åka båt när vi ska åka till Ultra. Jag har bokat världens jävla villa. Och nej, en släng. Jag tror hon... Vad heter det? Hon gick in i rummet precis. Vi har så jävla mycket att planera nu. Ja, det är riktigt jävla sjuk lineup alltså. Den är galen. Winback kolslott. Det kan ju vara bra när man jävla... Nu är vi tillbaka på en skön balanta också. Vi kör vidare här. Du, jag hänger fan inte så jävla. Vad har du käkat till? Oj, fy fan, idag har jag ätit ganska mycket faktiskt. Jag har varit sjuk i palanen, så jag är tvungen att äta upp ordentligt nu så man kan komma ner i bra fas till Kroatien. Nej, de har aldrig träffat varandra, har de inte. Men Gabbe, det är ingen som vet hur man lägger in pengar på steak. Du får väl prova, det är väl för fan bara sätta in pengar. Jag är i fas. Ja, men det är bättre. Det är jobbigt. Jag var på gymmet idag. Det är jobbigt att man har varit sjuk i ett par dagar. Och sen sträckte jag ryggen. Men jävla tur att ryggen blir bra. Kanske annars kommer jag se krippa stå som en stel jävla pinne i publiken. Och jag mår bättre nu. Ja, vi bor i Linköping. Hur mår kingen? Jo, jag är helt okej. Okay. Den här slotten är lite småseg, känner jag.
Den är lite delay. Den här jävla tvättbjörnen står och hackar lite. Hej Anjo, välkommen in. Men den har inte något sagt till mig i alla fall. Det är jag som styr den. Ja, det är, jag tror att det är den här, just den här slotten som laddar på lite. Jag vet inte varför den är. Du tjänar jävligt mycket pengar, det vet jag. Nej, papperull, jag tjänar inga pengar alltså. Inte vad jag vet i alla fall, inte på svensk, Mac. Man önskar ju att man tjänar pengar. Det är det som är lite tråkigt att man inte gör det. Jag önskar verkligen att, det var, att man hade ett lite bättre. Floating Dragon. Då kollar vi på Floating Dragon. Nej, du behöver ingen VPN. Det är bara gasa på. Jag har någon jävla Skype igång eller något. Jag fattar inte. Jag har alltid tänkt på det. Det är ett jävla tjat vart jag bor. Jag har varit utomlands hela året. När jag, då börjar folk tjuta att jag har varit utomlands hela jävla året. När jag kommer hem, då tjuter folk att jag är hemma. Ibland undrar man hur fan man ska kunna mätta folk alltså. Och sen likadant när jag bokar boende för 8000 kronor natten. Då är jag ett jävla svin. Men om jag är helt tyst, då är jag feg. Floating Dragon. Ja, vi får prova lite Floating Dragon då. Vilken provider är det? Den här sökfunktionen kanske någon kan jobba upp. Vilken provider är Floating Dragon? Jag är riktigt jävla vacker idag. Du kan sätta in 20 euro, använda koden Krippa och får du 100 stycken freespins utan omsättningskrav och sen någon stickerbonus. Du kan gå igenom playkrippa.com. Wanted. Är det Pragmatic? Pragmatic Play. Vad hette den? Jag glömmer bort. Jag har så jävla många. Jag ska hålla koll på vad alla skriver med. Floating Dragon. Hur tar man ut pengarna? Ja, på samma sätt som man sätter in pengarna.